hand att hålla i. Bra, upp med händerna så vi ser. Perfekt. Ja, vill vi ha en till liten ring här? Då ska vi se. Fler folk som vill dansa, kom gärna och fortsätt den inre här. Hörs bra? Ja, jag är här. Ja, välkomna alla. Och vad kul det ska så många. Då är en ring här. Ring två. Få se. Och ring tre. Nu kommer jag vinka för att man ser så många. En ring. Ett av två. Ett av två. Kan ni ta tag här så har vi ring två. Ett, två, ett, två. Peter, Peter. Eko bort. Ett, två, ett, två. Nu är det bra, va? Nu sätter de fast. Oj, vad vackert. Vi börjar med skogorna. Du går åt det här hållet, va? Och nästan. Va? Nästan. Kan vi få in lite grönbönan och tomar? Då kan vi väl göra. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Ej öron, ej öron, ej svansar hava det. Kuaka, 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 kuaka. Ni vuxna hoppar lite bättre. Kan jag få hit lite hoppande? Alla är duktiga, vi har en mästerhoppare. Kom ner till det här så vi ser. Hoppa lite. Kuaka kak. Kuaka kak. Kuaka kak. Framåt går man. Kuaka kak. Kuaka kak. Kuaka kak. Då tar vi igen då. Små grodor. Små grodorna. Små grodorna. En lustig jag. Små grodorna, små grodorna är lustiga att se. Ej öron, ej öron, vi satsar hava det. Ej öron, ej öron, ej satsar hava det. Akka, akka, kuakka, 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 kuakka. Ni vet att det finns hur det här som heter räv. Anna kan ju inte vara någon räv. Nej. Som raskar på någon is. Ska vi ta älgen springer ut i skogen? Ja, det tar vi. Och springer först. Är det? Ja, så ni sitter. Kom närmare här. Jag luktar inte. Kom närmare, närmare, närmare. Så där. Och så tar man andra. Man kan ju flera, flera ringar. Ja, bra. In. Ja, det är bra. Att dansa är så rätt kul.